Johanna Kaneryd, uttagen till landslaget för andra gången. Ja, nu är det andra gången jag blir uttagen, så det är riktigt roligt. En gång är in en gång som man säger, men två gånger, då är du uttagen på riktigt. Så du måste imponera där på första lägret. Ja, men någonting bra måste jag i alla fall ha gjort eftersom att jag blir uttagen igen. Så att det känns riktigt roligt att jag har gjort avtryck. Du kommer från början, från Älta som åkte ur till Djurgården. Du kommer att göra en bra säsong, blir årets nykomling och i år med landslaget. Bra utveckling. Ja, absolut. Jag tar steg för steg. Förra året hade jag ett bra första år i damallsvenskan och nu så känner jag att jag hela tiden utvecklas. Så jag känner att jag är bättre för varje träning och för varje match. Så absolut. Det var ju lite tufft där i början när vi ställde om spelet. Du hade lite svårt att hitta dig själv ordentligt, men nu flyter du på väldigt bra sen i sommar. Jo, men precis. Nu känner jag att jag hittar min roll ordentligt och nu har jag även testat en central position. Jag har varierat lite där på yttermittfält och centralt. Då. Men det känns som att jag har lite mer boll och kan göra lite fler saker som jag är bra på. Vilken roll är egentligen roligast om du får välja själv? Är det mitten eller är det kanten? Nej, men det beror på lite utifrån vilket motstånd man möter. Ibland så har jag mycket, mycket mer yta på kanten och kan göra min spelare mot den, vilket jag gillar. Vissa matcher så passar det bättre att vara centralt och ha mycket boll i mitten med trånga ytor. Så att det är både och, skulle jag säga. Det var ju som nyligen när du började in i mitt fält. Vi bytte in Annika Kokkonen i halvtid och du fick gå ut på kanten och du verkligen kom loss rejält. Ja, just den matchen så fanns det mycket yta på kanten och vi jobbade mycket med spelvändningar och där kunde jag verkligen få ut det jag är bra på. Få mycket yta och kunna löpa på. Så ja, men det passade bättre. Hur känns det att vara i Djurgården nu när du är inne på andra året? Känns det som en bra klubb att komma till och få bra utveckling i? Ja, men absolut. Om jag bara tittar på min egna del så känner jag ju framförallt att jag har utvecklats. Ja, men just att jag har fått förtroende från tränare, både Yvonne tidigare och Joel nu. Och det är väldigt viktigt för att man ska speltid i AO. Om jag jämför med förra året så känner jag ju att jag hela tiden utvecklas. Och det är ju viktigt också så att man inte stannar kvar. Utan på så sätt tycker jag att Djurgården är en väldigt bra klubb. Vad är det du har utvecklat mest i år då? Jag skulle säga att jag har utvecklat allt lite. Jag har blivit starkare, fått en bättre fysik. Ja, men lite en allround-spelare. Så att mina lägsta nivåer har blivit bättre. Jag kan ju tänka på, när jag såg i våras, så vill jag tycka att ditt avslut är väl det som du har tagit fram allra bäst. Jo, men man har stått mycket efter träningarna. Jag och Mia har nötit och så när jag tränar mycket själv också. Så att det är väl något jag har som jag har blivit bättre på, absolut. Och även min vänsterfota som jag har nötat mycket. Tack så mycket och lycka till nu i helgen mot Rosengård och sen i landslaget. Tack så jättemycket.